4187 eller 5248, det är lite typiskt nationellt prov den här. De ändrar bara frågorna, men jämför två olika cylindrar är vanligt på, ja, i nationellt prov. En tunn rektangulär plott med måtten 55. Vi skriver det. 55 centimeter. 55 centimeter. Och 25 centimeter. Så det kan formas till ett cylindrisk rör på två olika sätt. Är det sant att volymen av cylinder B är mer än dubbelt så stor som den av cylinder A? Okej. Ska vi titta på A först då? Och vi ska titta på den här. Vi behöver ju radien. Så 2 radien är lika med D. Och vi vet att den här är omkretsen. Okej, så omkretsen, vi pratar om A först. Och omkretsen är lika med D multiplicerat med P. Eller 2 radien multiplicerat med P. Därför är det den som vi behöver, radien. Omkretsen är 25. Den. Alltså den här är exakt samma sak som den där. Så, runt. På det röret. Om jag dividerar båda led med 2pi. Med 2pi. Så får jag 12,5. Dividerat med pi. Är min radien. Volym på A är. Vad säger vi? Stort B. Multiplicerat med H. Så B är. Radien upphöjt till 2. Multiplicerat med pi. Multiplicerar med höjden. Den här höjden nu. Och det är 55. 55. Så har jag. Jag skulle skriva här också. Centimeter, va? Pratar vi om. Så centimeter. Okej. Okay. Och radien. Radien är den här. Så har jag 12,5. Radien. Dividera med pi i kvadrat, multiplicera med pi, multiplicera med 55. Så om jag räknar 12,5 i kvadrat och sen multiplicerar vi med 55, så får jag 8593,75. Och sen har vi den här p, den här blir kvadrat, den här. Om vi tar en där och en där, så har jag p fortfarande där. Kvadrat, en kubikcentimeter. Och det är ungefär, dividerat med p. Det är ungefär 2735 kubikcentimeter. Okej? Okay? Och vi tittar på B nu. B, omkretsen är lika med DT. Eller, nej, DT, DP. Jag gör om. D multiplicerar med P. Eller 2 radien multiplicerar med P. 2 radien. Vad gör jag? Och ibland hjärnan funkar inte som det ska. Okej? Så jag förstår det. Okej? Då har vi den här runt omkring den är lika lång som 55. Så 55 är lika med 2 radien multiplicerat med pi. Så har jag, dividerar jag båda med 2pi. Med 2pi. Så har jag radien är 55 dividerat med 2. Det är 27,5. Dividerat med pi. Centimeter. Och volym på den är b multiplicerat med höjden. Och höjden på den här
är bara 25. Så har jag radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi, multiplicerat med höjden. Så radien är 27,5 dividerat med pi. I kvadrat multiplicerat med pi multiplicerat med 25. Höjden är 25. Då har vi kubikcentimeter här nu. Så har vi 27,5 i kvadrat multiplicerat med 25. Så får jag 14 900 6,25. Och här är jag pi där, kubikcentimeter. Och det är ungefär, dividerat med pi, det är ungefär 6000. 18 kubikcentimeter. Så jag svarar på den frågan. Nu då, är det sant att volymen av cylinder B är mer än dubbelt så stor som den av cylinder A? Jo, kan jag tänka. Därför att den här är 6000 och det här är bara 2700, om man säger så. Dubbelt så stor är 5470 och det här är 6000. Det måste vara mer än dubbelt. Så, svaret är ja.